Problem løsning igjen da. Två vuxna och tre barn får betala 1500 kronor för fem teaterbiljetter. Okej, okay, så om vi tittar på varje vuxenbiljett kostar 50% mer än en barnbiljett. Vad kostar en vuxenbiljett? Så ska vi titta på, om vi säger så här att X skulle motsvara barnbiljett. Biljett. Så. Och den skulle kosta 50% mer, alltså 1,5 gånger mer, ser man. Man kan göra så här. X, det här är 100%, plus 50% är 0,5x. Och det här är ju 1,5, som jag kommer att skriva här. Det är ju vuxen biljett. Okej. Och den ska vara två vuxna, alltså två stycken vuxna och tre barn. Så betalar man 1500. Så har vi 1,5 och 2, det är ju multiplicerar med 2, det är 3x. Och därmed 3x är lika med 1500. Så har vi 6x är lika med 1500. Dividerar vi med 6, dividerar vi med 6. Så x är lika med 15 där, så 2, 3, så har vi 5. 250 kronor för barnbiljett då. Så 1,5 multiplicerar med 250. Då har vi 375 kronor. Eller man kan tänka på så här, 250 är 100% och 50% är ju 125. Och det måste vara 375 kronor för att inte använda miniräknare då. Jag undviker gärna att använda miniräknare så gott jag kan.